Hej och välkomna ska ni vara till utgrävningarna här i Uppåkra som utförs av Institutionen för arkeologi och antikens historia vid Lunds universitet. Här bakom oss har vi kandidatstudenterna och det är vårt schakt där vi har grävt nu i två veckor. En vecka, vi ska gräva i två veckor. Vill du ha lite videos på schaktet? Jag hittade en stenpackning som låg över stora delar av schaktet som vi har undersökt och plockat bort. Och under den stenpackningen så hittade vi möjliga stenåldersfynd. Så vi tror att vi kanske har att göra med en stenåldersanläggning som ligger under den här stenpackningen då, som nu är borta. Och det är därför vi gräver i det här systemet med rutor. För att försöka lokalisera alla stenåldersfynden då, helt enkelt. Så är det med det. Bland annat hittade vi en pil som är väldigt tidig stenålderspil. I närheten, eller under den här kokgropen som vi har här borta. Och det är det som har då fått oss att tro att vi kanske har en stenålderslokal att göra. Då ska ni etablera grävenheter. Vi ska fylla det för 10 minuter. Vi gör det imorgon. Ja, då får ni göra det imorgon. Och så ska vi göra det här. Det är alltid händer när det skämmer. När det ska känna flera och titta på kvinnor och sådana saker. Lovisa, jag behöver ett nytt nummer. Ja. Eller? Sa du inte det? Att komma fram. Det kämpar vi med just nu. Komma ner på samma nivå och se vad är det här. För då är vi verkligen under. Då är vi på något helt nytt. Så det blir väldigt spännande. Deras ser lite roligare ut där. Men vi kämpar. Vi har ändå häftiga grejer. Och nu så känner jag med den här lilla handsmitta. Så nu är vi på gång. Nu är vi jäklar. Så är det så att ni är intresserade av att fortsätta följa utgrävningen nu? Trots att det är bara några dagar kvar, så är det så att det kommer göras inlägg på YouTube så läggs det upp, men också på vår Facebook-sida och via vår hemsida kan jag rekommendera, kanske ni redan har sett. Och det är flera inlägg som kommer att komma upp nu då, som berättar dels om den här fina tångerspetsen och lite annat då, som är på gång. Så jag tror att, eller, man får ju vara positiv, men det känns som att det kommer pusslas ihop rätt så bra nu under de här sista dagarna. För nu börjar vi liksom se detta saker och så här. Så att jag tror att det kommer bli spännande, de här små videobloggarna nu som kommer. Så jättegärna om ni vill reda ut vad det tusan det är för någonting. Vi vet faktiskt inte, men vi får se. Vad tror du, Sofia? Ja, vi får se vad som kommer skall. Det är ju väldigt spännande tider både för utgrävningarna och utvecklingen av Uppåkra som besöksmål, så att vi jobbar vidare helt enkelt på olika plan. Och så jag heter Jan Apel, jag är lärare i arkeologi här i Lunds universitet. Och nu den här veckan så har vi hittat en senglacial pilspets. En tång pilspets som är uppskattningsvis 13 000 år gammal. Som grannens fru, så har det regnat ända sen 1977. Den 20 april i år tog jag fram min solehatt, för sommaren 93 den kom där våren skulle varit. Och det regnade och regnade vart jag skulle gå. Det regnade och regnade, jag frös, jag blev blå. Det regnade och regnade, hela sommaren regnade bort. Oh,
Taiwanok. Denna sommaren ska firas utan regnrock. Så jag sökte mig till Öland, där brugade var grant. Där kan man dricka brännevin och skaffa sig en fjant. Och det regnade och regnade vart jag skulle gå. Det regnade och regnade, jag frös, jag blev blå. Det regnade och regnade, hela sommaren regnade bort. Den sommaren vi fick i maj, den var väldigt kort. När jag kom till Öland så var det samma sak. För i stuan där jag bodde svi åskan med ett brak. Ja, hela stuan stod i brand, jag hade ej en slant. Nu fick jag vara utan både brännevin och fjant. Och det regnade och regnade vart jag skulle gå. Det regnade och regnade, jag frös, jag blev blå. Det regnade och regnade, hela sommaren regnade bort. Den sommaren vi fick i maj, den var väldigt kort. Men hemma i min stua så var jag ganska glad. Lite moln och regn, det får man kanske ta. Trots alla ovär som har varit i Sjöbo och Solon, så var ändå detta allra värst ut i Kalmarsund. Och det regnade och regnade vart jag skulle gå. Det regnade och regnade, jag frös, jag blev blå. Det regnade och regnade, hela sommaren regnade.